Hej och välkomna till denna film. Nu stundar snart semestern. Det är 2 stycken 12-timmars pass kvar. Och det vi behöver göra nu är att tömma hela husbilen på det som vi behöver på semestern. Och sen dammsuga ut den och bädda nytt och sådär. Och sen fyller vi på vatten här på campingen. Och sen bär iväg till min arbetsplats 13 mil härifrån. Och sen åker vi på semester. När den här filmen är slut så är vi på semester och då är det verkligen freedom living i flera veckor. Häng med! Ja, så här ser det ut inne i husbilen då. Här har vi cockpiten och här sitter Agneta, älsklingen. Hej! Hej. Ja, det finns lite att göra. Här är sängkläder och handdukar och kuddar. Dammsugning behövs här. Kylskåp och frys ska sättas på. Här ska det bäddas nytt. Vi har 2 enkelsängar, varsin säng här då. Så toaletten är längst bak. Det är bara att sätta igång. Alltså blir man aldrig klar. Kommer aldrig på semester. Och här uppe har vi kattens säng. Det är en jättestor dubbelsäng här uppe. Men det räcker till katten. Hon är lite stor. Jobb, men någon måste göra det. Det är bättre att åka med 2 tomma bajamajer än en. Så att den här ska tömmas. Tjenare. Nu är det den sista kontrollen innan vi åker iväg här och oljan är kollad. Oljestickan. Sen bromsvätskan är väldigt viktig om man ska till Norge eller Alperna då, va. För att det behövs bra bromsar där, annars kan det gå riktigt illa. Jag kommer själv ihåg när jag var sådär 18 bast någonting, va, och hade visat körkortet och hade en gammal Corolla. Och bromsvätskan sjönk och det läckte någonstans då, men jag struntade i det. Till slut så tog bromsen i botten och ingen bromskraft, så jag fick hjälpbromsa med handbromsen. Men det gick bra det med. Men man var ung och dum på den tiden. Sen är det med det med spolarvätskan. Hur har de tänkt till här? Där är den. Och här är dunken. Hur har de tänkt till? Hur ska jag kunna hälla här i? Men jag kom på en bra grej där faktiskt, som man kan tipsa andra som har en sån här bil som inte, ja, Fiat Ducato i detta då, va, och Integra modell då hamnar motorrummet långt inne. Men jag tillverkade en sån här, hade en gammal tratt liggandes hemma. Jag tog en liten bit trädgårdsslang. Jag kör in den här, lätt som en plätt, och lägger den i hålet där. Så måste man tyvärr vara 2 personer för att göra detta, och en heller där uppe då. Är man ensam så kan man faktiskt ta en vattenkanna med en anvittning till blommor bara för att dör dem. Så lägger man den här, så häller man så. Och jättebra hälla här mellan så. Ja, det var sista kontrollen på bilen. Stäng vi här och det är bara tuta och köra. Men inte riktigt än. Sonen med familj kommer på besök här också, så att vi får underhålla dem. De kommer idag.
something, don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind. En fördel att bo på en camping. Campingen kan stå för 3 stycken gräsklippare som vi har här. Och de är helt gratis att låna och bränsle och allting ingår. Så att det är bara att köra på. Nu är gräsmattan klippt. Det tog cirka 57 minuter att klippa det och det klipper vi nu sista dagen, så vi åker senare idag då. Han har även en massa redskap där borta som hänger på väggen, kratter och spadar och snöskyfflar och grep och sånt där, va? Så att det tycker jag är väldigt bra service och campingen. Här var det städat. Och bäddat. Och dammsugit. Ja. Så. Och kattens puff. Nej, nu ska jag gå in och ta en bira. Nej, får bli ett glas rosé förresten. Så ja, nu mår mina små bebisar bra här när vi är iväg. Mycket vatten till dem. Folk har ju nästan trott att man är, det är ris man odlar så mycket vatten i dem så. De ser bra ut de 2 basilikarna, men de är redan rensade på gång. Så det kommer nya på då. Nu bär det iväg och vi kommer vara borta ganska många veckor. Så att, hoppas villavagnen är kvar när vi kommer tillbaks. Men det tror jag. Dags att fylla på vatten. 150 liter får det plats. Det är lite mer än normaltank om man säger så. De brukar ligga på 100 liter, 120 liter någonting. Då väljer alltid grön slang på en campingplats eller ställplats. Grön betyder det grönt att ta det vattnet. Är det gul-orange, då är det varningsfärg och då når den slang i vattnet någon annanstans. Till exempel en tobakassett då. Nu är vi på väg mot Göteborg här och vi ska hälsa på den yngsta sonen också. Det är han som bor i vårt hus som vi flyttade ifrån för 3 år sedan. Då. Bäst att träffa han också, hos barnen där då. Eftersom vi kommer inte se dem på flera veckor sedan. Vi har 2 söner och 7 barnbarn. De har verkligen legat i. Vi själva hade bara 2 söner. Så. När jag åkte på motorvägen här så kom jag på en grej som man måste ha lag i Tyskland. Det var bara 100 meter innan Torp köpcentrum i Uddevalla då. Så jag gled in på Biltema och köpte 2 sådana här LED-puckar. Det är lag på det i Tyskland. Och sen är det även lag på att förbandslådan får inte ha gått ut. Och jag tror att det är 10 år på dem. Och om bilen är 5-6 år gammal så är det grönt. Va? Men är bilen äldre än 10 år så är antagligen förbandslådan det också. Så byt ut den. Datumen kan man se på våtservetterna då. De här sårservetterna. Så nu har vi hälsat på vår andra son och det var ett kärt återseende och det är bra att huset kommit väl till användning i alla fall och vi bodde där som sagt 18 år. Ibland så längtar man tillbaka men nej, det är för mycket att göra helt enkelt med trädgården här såg vi alltså. Det längtar inte jag till ett smack och renovera fasader och sånt. Måla hus sånt här. Villavagn och husbil med Freedom Living är mycket bättre. Nu ska jag åka till firman här och äta middag. Och sen ska jag sova några timmar. Så har jag 2 stycken 12-timmars pass till semestern. Så, vi syns imorgon. Nu är näst sista natten avklarad innan semestern. Nu finns det bara en dag kvar och sen är det semester.
Nu står vi på parkeringsplatsen utanför min arbetsplats och här tänker inte vi stå över natten, utan vi åker en liten bit här så till vårat ställe här i närheten på hissen. Vad lugnt här är jag. Så ja, och så tar du. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Lika mycket folk som i kyrkan. Här kommer han, Volvo. Nej, jag ställer mig här och vänder mig. Backa runt här bara så. Backa ut där. Gör du så? Hur där ska vi ställa oss? Ställ oss här någonstans. Här någonstans, ja. Oj. Så, då var alla fyra hjulen i rutan. Här står vi bra. Då har vi landat på våra nattaställe här och det är nere vid Arendal, vid Volvo Aero Museum. Man ser några fiskar där borta som fiskar. De är med där varje dag och fiskar makrill från kajkanten. Det står två plåtar så här. Gör det. En bra bit ifrån oss. Så att parkeringsplatsen är helt tom här och det är en av de få avgiftsfria parkeringar i Göteborg, skulle jag tro. Än så länge i varje fall. Ja. Det är en fin gratisparkering här nere för husbilar nere vid Arendal, Volvo Aero Museum. Man ser skärgården här och båtar åker förbi och folk som fiskar och så. Och just nu för tillfället står vi i 6 bilar här. Det var bara vi som är de svenska bilarna här och resten är tyskar och holländare, såg jag. Man kan nästan kalla det för City Camp på Hissing Island. Det är inte många som campar i Göteborgs hamn, men nu gör vi det i alla fall och testar en sån. De är ganska goda. Jag har nog köpt på vägbudet, tror jag. Helvete skumma. Ah, men de är lika god för det. Nu är det ju lördag kväll och det blir restaurang faktiskt. Ingen fyrstjärnig den här gången, utan det blir en med 5-stjärnig med 3-stjärnig Guide Michelin. Och den restaurangen är här inne i husbilen. Vi har förberett maten i villavagnen. Förkokt sötpotatis och förstekta hamburgare. Så det värmer vi idag till lördag kväll här och då är det broccoli till här då. Och det är kattens mat, det ska vi inte äta idag. Det är det lilla håriga. Och där står den, det är fortfarande samma öl.
man får tänka på kalorierna så här innan semestern så att så man har något att gå på. 5 veckor hemma sen och man vill ju restaurangbesök och säkert en och annan bira och sova, så att man får hoppas att kostymen passar man kommer tillbaka sen. Ja, nu är potatisen börjar få fin färg här, va? Så lägger vi på lite broccoli här. Så lägger vi lock på och låter den ångkokas lite stund där, så vi klarar på 1 minut. En gryta. Lite disk. Det är bra det. Nu är maten serverad på tallriken här och jag tar en premium gold till detta och Agneta, frugan, tar alltså en flaska med vatten med lite pressad citron i bara. Är gott? Ja, det är det. Jättegott. Ser inte så fel ut. Mums. God morgon. Då var det dags för sista 12-timmarspasset och sen är det semester. Det är helt blå himmel, soligt vid Arendal. Jag sov som en gud sen 10:00 till 4:00. Sen börjar fiskmåsarna sjunga så vackert. Undrar om det är Göteborgs största fiskmåskoloni. Det har varit värre. Hornborgar var sjön var värre när vi var där. Då fick man ingen sömn på hela dagen. Inte någonstans. Det var ganska lite bilar här i natten ändå. Nu stod det kvar 5 stycken här och parkeringen helt tom. Sen var det lite folk här som tog ut bord och stolar och sånt då, men de låg ganska nära anslutning till sina bilar då. Vi tog inte ut något, för det finns ju massor med bänkar att sitta på här då, va. Det är ju risk att det kommer upp en skylt här annars, att parkering förbjuder för personbil klass 2. Det är ju en bil som är inrätt för att man kan bo i den då, alltså husbil då. Det står på registreringsbeviset då. Sådana skyltar har jag sett lite här och var. Ej klass 2 på personbilsparkering. Nu ska vi vandra iväg här med bilen. Stått iväg den också. Om 5-7 minuter så är vi på firmans parkering igen. Och vi äter frukost där. Och det blir ägg och bacon idag. Så jag klarar lunchlådan. Vi hörs senare. Hej! God morgon. Nu ska vi äta frukost. En rejäl frukost. Semester. Nu är det dags för en dusch i bilen och sen bär iväg. Så, nu var man duschad och klar. Och vi bestämde ganska sent vart vi skulle. Så att Norge var ju planen från början, men var ska vi? Neta? Söderut. Ja. Vi åker mot värmen istället, till kontinenten. Ja. Vi får se vad vi har långt med. Nu har vi pipit iväg på semestern här och neråt då, kontinenten. Här är vi på väg om man säger så. Och följ oss gärna så missar vi ingenting. Skål på er. Skål!